Got drunk off your love, and I lost myself again. You hit just like a drug. This time I won't let you in. You're playing with vibe. Yep. Nu var det Tinas tur att glömma alla sina grejer. Hon glömde alla sina skinn. Så jag får köra så länge, så kommer hon sen. Var är Tina? Ja, jag har redan sagt, men ja, hon glömde sina grejer. Så... Var hon glad? Vansinnigt! Ja, då är jag på väg igen till stugan. Glömde alla mina grejer, eller alla mina skydd. Jättebra! Man blir så trött på sig själv så det är helt sinnessjukt. Det var en jävla tur vi inte var typ, nu är vi bara en halvtimme hemifrån, eller hemifrån, ifrån Silom, 35 minuter typ. Jag tror vi inte typ kör till Axel som är en och en halv. Det hade vi inte kunnat köra igen. Men det var rätt roligt. Som ni såg i förra vloggen måste det varit. Jo, då glömde jag ju mina understödsbyxor. Jag tog med understödströja och sånt, men inte byxor. Så i och med vi var på Lum eller 10 minuter ifrån så tänkte jag då kan jag köra hem och hämta det. Men då var hon så jävla pinne där sen, vet du vad? Ja, Liam, man har glömt sina grejer. Liam, han fick åka hem, han glömde sina underställsbyxor, så kommer väl snart igen. Ja, nu glömde hon alla sina skydd. Både knäskydd och västen och... Men med stövlar och hjälm. Ja, det var i och för sig rätt bra. El ritmo te lleva a mover la cabeza y empezamos como es. Mi música no discrimina a nadie, así que vamos a romper. Toda mi gente se mueve. Mira el ritmo como los tiene. Hago música que tú tienes. El mundo nos quiere, nos quiere. Toda mi gente se mueve. Mira el ritmo como los tiene. Hago música que tú tienes. El música los tiene. Småstalpe och så. Ja, jag har haft kontakt med Mats Berge 3 hela veckan nu, lite fram och tillbaka och lite tester jag ska göra och så. Så nu har vi testat snabba den lite grann så att den jobb som den hinner jobba ut riktigt i de snabba stalpen. Lum eller lite längre stalp så kanske man inte vill ha den så snabb där bak, så den, då vill man ha den lite långsammare så den inte, ja, så den inte skjuter man i hålen liksom. Den här är inte så långa stalp utan mycket små stalp och så det vill man ha den så de skjuter ut hela tiden så de inte packar sig. Jag får testa se om det blir bättre. Track. Tredje passet nu då. Vi har knappt filmat något idag. Nej. Men jag tänker detta kan jävla lack alltså. Detta kan kan bli en ärsel plus vilodagsvlogg. Vad? Vi vilar imorgon. Uh-huh. Så kan vi filma vad vi gör när vi vilar. Ja. Men nu ska Liam köra GoPro va. Tänk här, kolla, man kan ha, nu ser vi från, nu är det denna vinkeln. Nu är det från denna vinkeln. Nu är det från denna vinkeln. Hello. Nu är det från denna vinkeln. Nu är du från denna vinkeln! Ja, men nu ska farsorna här och filma. Nej, hade. Va? Nej, hade. Vill du inte att vi ska lägga upp YouTube? Jo, men, då filmar vi på samma ställe som vi har gjort innan. Vi får inte gå. Vi får inte leva och gå upp. Amen. Tyvärr. Yeah.
jag har en challenge där nu. Ja, till oss två. Vi ska se vem som kan byta om snabbare. Ja, nu ska vi klocka en tid här. Nej, jag är inte med på den challengen. Jo. Nej, jag är för trött för det. Är du seriös? Ja, jag är helt slut. Ska du åka hem med detta då? Nej, jag ska byta om, men jag kanske inte vill ha någon jävla challenge för detta. Nej, men det var bara för jag ville att han skulle byta om snabbare. Annars så tar det en halvtimme att byta om. Det är fredag och det är vilodag. Just nu ska vi... Ska du söka på en nyckeln där ute? Men det funkar. Hur högt IQ måste man ha för? Sluta. Nej, ska vi ha med tvätten nu? Nej, den ska in. Den ska in? Ja. Det får man in i bilen. Ja, i och för sig. Jag vill prata till vloggen nu. Ja. Okay. Igår, eller förrgår när det var, så glömde jag ju grejer på banan. Eller här i stugan. Igår så glömde Tindra alla sina skydd i stugan. Och våra föräldrar blev skitsura att hur fan kan man glömma det och bla bla bla. De blev, tyckte vi var korkade och bla bla bla. Sen idag skulle de åka och mecka. Så de låst fast hojarna i bilen. Så idag var det deras tur att glömma. Så de glömde nyckeln till deras lås. Så nu är de på lummel och ska tvätta och mecka. Men de får inte ut hojarna för de är fastlåsta. Så nu är det vår tur att åka och serva dem. Men tog vi nyckeln nu? Du har bilnyckeln nu. Ja, är det bilnyckeln man låser upp? Nej, men den sitter i samma sak. Men när vi glömde våra grejer så tog vi initiativet, körde hem, fixade snabbt som fan. Tina körde från Ärsel igår. Men när det är de som gjort fel, då ringer de och säger: kan inte ni komma och lämna den till oss? Vad är det med? Oj, du får låsa upp. Ja. Det är kaos inne. Ja, jag skulle precis ha ett gräddfil. Va? Spelar du ett gräddfil? Vad gör du för någonting då? Sluta däck. Why? Ja. Yeah. Det blev slidigt. Det är så riktigt söndigt. Ska på. Peter, han står inne här och lagar middag till hela helgen. Det är klart. Gör vad du kan. Riktig mästerkoll. Ja. Ja. Vad blir det nu då? Nu blir det ju chili con carne. Mm. Med vad är det? Kidneybönor. Och köttfärs. Nötfärs var det till mig. Och så lite lök och vitlök. Och... Ska du laga något mer sen till? Ja, sen ska vi laga kyling. Vad fan heter det? Chicken med feta. Chicken. Tikka masala. Tikka masala heter det. Mm. Ja. Och så lite ris och sånt där. Och sen ska vi göra dagens middag. Dagens middag lärd sån här, vad fan var det? Inte kebab utan det där. Gyros var det. Gyros och ja, bröd och jag tror jag ska koka lite pasta också. Man behöver rätt mycket energi. Man känner det att man måste ha energi. Mm. Ja, ni behöver mycket energi. Ja, så det är fan, man har hela tiden någonting. Ja. Alltså. Ja. Ja. Mm. Det är lätt att göra detta när man har tre gånger för mycket tvätt. Mer tvätt än vad man har plats. Jag får liksom hänga allting ovanpå. Allas kallingar och... Ja, det är rent, jag vet. Men ändå.